Då ska vi se om vi får någon skärpa på det här. Och det är en hård kant på det där då. Som distriktssköterskan ville ha bort. Och nu är det väl... Ja, vad är det för dag idag? Juli? Är det juli? Nej, det är nog 29 november 2010. Och lite kortare har väl hans då blivit. Du diskuterar med Amanda här. Vi ska lite gel istället får vi se. Titta, så här ser det ut.